Når jeg var på udlastning herude. Jeg er lige udlastning her i Gudsmetong. Skal du koke, eller? Nej, det er en afdeling. Nej, det er Sverige. Du har jo ikke. Jeg er jo fan. Uff. Ja. Nej, jag köpte den långt då. Jag var halv liter. Oj. Så jag ska vara i Europa. Ja, långt har du köpt? Det har fast en fel. Det är hel liter och halv liter. Ja. Har ju Nederländerna. Köper du, får man köpa det här av trailerchauffören här? Ja, Vika. Det visste inte jag. Kan du beställa till mig då? Jag har slut med jobbinga. Jobbing? Ja, cigaretter. Jag lägger lite cigaretter på tonen, ja. Ja, sån ja. Men det kan man köpa ett brännvinat, eller? Ja, det går ju, det är nu. Inte någon längre? Nej. Det kunde jobba, är det på Volvo du tänker på, eller? Nej, det är faktiskt körförbud. Körförbud? Ja. Jaha, trädaren alltså. Eller polisen. Ja, det är sprit med här. Ja, sån fick jag. Ja, jag fick det sparken. Ja, det är klart vad det menar jag. Ja, det går inte att ha sprit med sig. Var det mycket sprit då kanske? Mycket sprit, ja. Ja, usch. Har du inte varit med dig? Va? Har du inte varit med dig? Nej, jag har inte jobbat på verket, så vet inte. Eller det? Det är verken. Det var det. På hela, ja, hela Värmland. Så det är så säger så står det sprittrailern. Det visste inte jag, är det länge sedan det? Och det är inte mer här. Jag har inte mer, jag har inte sett någonting. Jag har norsk, ja, till och med. Säger du det också? Jag sände det till mig. Köper du också norskan nu? Ja, jag har köpt de norska. Det är norska som säljer alltså, är det norska som säljer brännvin? Nej, det var jag köpt på någon båt. På någon. Båt? Jag har en båt, ja. Vilken båt då tänker du på? Du går ingen båt till Avika. Du går ingen båt hit. Jag såg inte, men jag har inte heller kontroll på dem. Nej, det kanske är båt i Göteborg. Du tänker på Göteborg. Det. Ja, jag har en norsk. Jag köpte. Norska, ja. Genom här lite. Ja, en norska. Ja. Det är länge sedan det. Länge sedan. Jag vet var den hamnar. Nej. I Tullen. I Fullen? Tullen. I Norsken, ja. Han hade, jag vet inte, han tog den här. Han tog alltihopa för. Jag förstår det. Jag var en arbetskompis och jag och vi köpte genom här lite. Ja, sån ja. Alltså. Så har jag tagit 100 kronor. Är det länge sedan det där? Länge sedan? Ja, usch. Länge sedan? Länge sedan. Ja, länge sedan. Ja, men det är andra tider nu. Nu smugglar inte så mycket nu längre, gör det där. Det smugglar inte idag väl? Smugglar det idag också, tror vi. Du frågar inte mig. Nej. Vet inte vem jag ska fråga er. Jag har aldrig köpt en sån bok med dagar på. Ja, 20 år snart. Ja, men där får du ha en fin dag då, Hasse, så får vi se hur sådana här går då. Ja, bara förbannade kärnfylla och välleken i Örsamära. Ja, men du har ju vulkan också. Du har vulkan så du klarar det hem i alla fall. Ja, jag vet inte fan. Jo, ja, det beror på. Jag har pengar för fastighet på Fredrik. Jaha, men du har ju vulkan så du kommer hem i alla fall. Ja, du ja. Ja. Jag fick en hel dag på vadå? Två kalvringar. För 45 kronor. Två kalvringar? Ja, på Konsum. Vad ska du ha dit till då? Va? Vad ska du bruka den till? Två kalvringar. Korv, ja. Ja. Med hästkött. Ja, det är fan. Döde hästar alltså. Hästlik är inte mycket att ha på. Ja. Det är lik, vet du. Ja, det är smaker. Ja, det var inte fars. Nej, det är smaker. Det är blandning med allt möjligt. Hummer och kanariefuglar. Det är blandning det, Hasse, vet du. Ja, det ska vi inte ha.